Därför ljög farmen Sebbe om fängelsestraffet, stora mörkandet, orolig. Sebbes mormor trodde att han satt i fängelse när han egentligen var och spelade in Farmen. Nu berättar han för Hent om beslutet. Farmen 2023 är inne på finalvecka och det har blivit dags för det traditionella momentet. Deltagarnas nära och kära kommer på besök. När de nära och kära kom gående var det en total chock för deltagarna och inte minst för Sandra Öder, 26, när hon fick se sin pappa igen. Det är helt sjukt, det är så jävla coolt. Det är min pappa liksom, han är min bästa vän, min största idol typ, säger Sandra i programmet och torkar tårarna. Farmen Sebbes glädje i Farmen, surrealistiskt. Någon annan som också blev otroligt glad över att få se sin pappa igen var Sebastian Sebbe Westerlund, 31. Det var ju helt surrealistiskt när vi stod där på trappan och var uttråkade och rastlösa. Helt plötsligt så ser Sandra att det kommer folk. Och alltså den värmen i kroppen är ju fantastisk, i mitt fall då när jag såg min pappa. En fantastisk, obeskrivlig känsla, säger Sebbe till Hent. Men det är en annan detalj som vissa tittare kanske lagt märke till när det gäller Sebbe. Som tittare får man nämligen veta att hans mormor tror att han sitter i fängelse och att det är därför han inte hör av sig som vanligt. Men egentligen beror det ju på att han spelar in Farmen och det är superhemligt. Därför ljög farmen Sebbe om fängelset. Nu berättar Sebbe för Hent hur det egentligen ligger till och varför hans mormor inte fick veta sanningen. Lång historia kort. Alltså jag har en väldigt nära och fin relation till min mormor. Hon är en av mina största idoler och jag hälsar på henne varje vecka. Men jag var ju tvungen att begränsa informationen innan jag åkte till farmen, jag fick ju inte berätta liksom. Så det var ju verkligen bara de absolut närmaste som fick veta, säger han och fortsätter. Så mormor hade jag ju lite vånda för hur jag skulle berätta för henne, för jag visste ju inte hur länge jag skulle vara iväg, en vecka eller 10 veckor. Så jag sa till henne att jag skulle på semester, min bästa kompis är från Bosnien så det passade bra att säga att vi skulle på en lång semester till Bosnien. Men lögnen blev inte riktigt trovärdig eftersom det gick så bra för Sebbe i farmen och tog sig hela vägen till finalveckan. Så mormor blev väl lite så här att, ja, någonting är ju som det inte brukar vara, för jag pratar ju med henne varje vecka, säger han och fortsätter. Så då hade väl mormor bara sagt det att, nej men han sitter säkert i fängelse, det ordnar sig nog, det är ju bra mat där så det är lugnt. Så det var ju väldigt mycket ironi såklart och mormor liksom, ja han kommer när han kommer. De hade skojat om det hemma och de hade ju naturligtvis sagt till mormor att allting var lugnt och att det passade bra med jobb att vara borta länge. Så hon hade stenkoll på att allt var lugnt och att hon inte behövde vara orolig. Det var liksom ett skämt i det hela, fortsätter han.